Hej. Det är så här. Att vi är här nu i ridhuset. Det är ju jag som är Björn. Jag är ju liksom bonddrängen här och håller på. Gör det mesta som jag kan göra. Hon som är... Ja, det är hon som har ridkurserna här. Det är hon som utför så barn och vuxna kan komma hit och lära sig rida. Och få rida med Tom på en häst. Det är ganska schysst tycker jag liksom. Att få göra en sån sak och få den möjligheten. Alla skulle få den här möjligheten egentligen. Det är fantastiskt. I vilket fall som helst. Jag börjar med det här programmet nu då. Och vad vill jag nå ut för mål med det här? Jo, jag har mycket idéer. Jag har mycket tankar. Jag har mycket fantasier. Jag vill så väldigt mycket. Och i det här nu som vi håller på att filma så kommer det bli etappvis hur vi ska lägga upp det här. Jag lovar det, ni kommer få se. I början kanske man tycker att det är lite si och så, men rätt vad det är. Så är det någonting som man fastnar för? Vi ska då till exempel som jag vill göra, bygga upp en eldstad som ett vikingaläger ungefär. Där barn, vuxna, ridskoleelever kan komma dit och grilla en korv och bara umgås och mysa och bara vara tillsammans. Ta med sig sina vänner och släktingar och bara finnas här. Och vi ska göra en promenadstig utav det hela och det är lite spänning. Vi ska gå ner vid bäcken och göra en barnresa där barnen ska få följa med mig när vi går och tittar på vattenmannen när den kommer. Mycket mer ska vi få se vad som kommer hända med det. Vi får väl hoppas att vädret är med oss. Än hur vädret är så är det ju alltid bra ändå tycker jag liksom. Om det regnar, nu stormar det. Det är nästan som man hör hur taket reser sig här. Wow, ja, det är häftigt. Verkligen. Här då så brukar jag ha lite musik på baksidan då. Som jag har här. För att, jag menar, det blir en stämning att kunna lyssna på lite musik och rida omkring. Och bara få stå här och titta på det här, det är... Ja, det är vackert. Verkligen. Ja, nu ska vi köra på lite musik här och se vad som händer.